berätta vad som försiggår i huvudet efter en sån här match. Oh. Ja, det vet jag inte om du har sändningstid till. Kan du berätta då hur från dina ögon sett tas genom matchen? Jag tycker vi gör en jättebra match. Spelarna är imponerande i mina ögon, både mentalt och kvalitetsmässigt. Och vi borde, som matchen såg ut, gått vidare. Extremt mycket framåt och skott på mål. Vad är det som gör att det inte trillar in? Ja, det är han. Vad sa sin i halvlek då? Att vi skulle göra det vi gjorde första 30 och sen lite mer sällan sista 15. Att göra våra offensiva attacker i mer samlad form och inte att en eller två spelare får för sig att nu ska vi anfalla och så är inte resten med, utan att vi gör det i med kraft hela tiden. Och när vi inte har den kraften och spelaren inte är i position, så vi tar lite tid på oss och får fram allihopa. Så att det var väl en sak, och det var flera, men det var en i alla fall. Är det bara tomhet, eller kan du ändå glädjas åt att det såg mycket bättre ut idag? Nej, men det är väl det man, eller som jag hade innerst inne i min i min själ, att det här med att falla med flaggan i topp på even och nästan må dåligt. Hur var stämningen där inne nu då? Ja, den är ju... Jag har inte varit inne i omklädningsrummet än, för att ledarskapet kräver en viss form av samling idag från min sida. Så att jag behövde ta några djupa andetag och först gå ut till dig, i och med att du är vacker som få. Och sen naturligtvis kommer spelarna andra hand.